Det är kul att laga mat utomhus. Idag ska vi göra det över öppen eld på en stekhäll. Vi ska baka lite bröd. Och först ska vi börja med att rosta lite valnötter. Det blir en topping till vårt tunnbröd. Tunnbröd är ju traditionellt på många sätt och vis. Och vad känns bättre än att göra tunnbröd när vi sitter här vid Gränforsens naturreservat. Och för att det ska bli äkta tunnbröd så måste man ha en kruskavel. Det går ju fort att grädda tunnbröd. De blir ju väldigt, väldigt fina snabbt. Man får passa bara så att man inte bränner. Sen gäller det att ha valfri topping. Recept hittar du i inlägget. Så här gör man tunnbröd i Gränforsen.